Ja, jag slänger den. Det passar jag bra med den här. Ja, det är jättesnyggt. Det här är min syster också, så henne kan jag också skälla på. Jag har alltid velat haft den. Och det är mina döttrar, så den kan jag skälla på. Jag hade en blå fin en gång för 100 år sedan. Ja, men det är ju nybörjare, det är väldigt skillnad på att vara nybörjare och han har hållit på i alla fall. 15-16 år. Jaha, och han är domare. Och han är ordförande i SAGIC, så nu vet ni det. Och jag vet inte en som... Men känner du en som heter Marie Brittis som har kältisar? Ja. Det är en gammal kompis. Men då vet jag vilka ni är. Ja. Gotlänningar. Ja, för hon har sagt det. Ska vi inte åka dit och träna? Ja. Vi har bana hemma. Ja. Och jag hörde Brittis och en tjejkompis till henne där. Ja, vem var det då? Ja, vad hette hon nu då? Ja, kältisar. Jag kommer ihåg vad hon heter efternamn. Hon har en kältis. Men hon kom igång sen och tävlade med sin kältis. Jätteroligt var det. Jo, vi har tränat i. Jättekul. Bra med kolmtapp. Lisa, Bert och Samira. Wow. Hänger för du går med mig. Det är lite trött i hjärnan. Men de börjar bli trötta. Det är många dagar vi har hållit på. Och de har gjort det en gång idag redan. Har du läxa får du titta här. Extra close.